kvartsfinalen nu. Jag och Nisse hade Sandvisak. Jag, Alfred Jansson, Viktor Plesner och Anita Sundin. Och vi ska se vem som jag ska titta. Viktor Plesner vidare. Och Niklas Sundin vidare. Och Okej, det är mellan mig och Alfred Jansson. Nej, Jansson! Alfred Jansson. Okej. Hej då, Lado. Vi ses. Och vi ser vem som ska vinna kvartfinalen. Okej, vänta. Ett semikvart. Okej, den andra videon hade jag fel. Det är kvartfinalen. Vi ses.